Han kallades Eleganten, en sann beskrivning av Gunnar Nordin. Gunnar föddes 1914 och växte upp i Forsa i Hälsingland i en familj vars namn är synonymt med svensk travsport. Pappa Ernst Johan, Gunnar själv, bröderna Sören och Gösta, de ville förändra, förnya, förbättra och förenkla. Deras kunskaper blev skola och idag är Sverige en stormakt i travsporten, mycket tack vare Nordinarna. Gunnar hade sina största framgångar under 50- och 60-talen. Han var alltid snyggt klädd och han formulerade sig väl. Han presenterade sina hästar i ett glänsande skick och han körde med utstuderad snitsighet. Gunnar Nordins arbetssätt var genomtänkt i minsta detalj. Hästarna tränades aldrig i botten. Istället satte Gunnar deras psyke i centrum. Men spelarna stod ofta med hjärtat i halsgropen. Som kusk var han iskall. Han smög, placerade sig och väntade. Och sen med små eleganta medel fick han till en blixtrande slutspurt och vann med minsta möjliga marginal. Som under Ryssgalan 1954. 30 000 åskådare hade kommit till Solvalla för att se landskampen mot Sovjet och duellen mellan ryska Gibrid och lillebror Sörens Francis Bulwark. Men showen stals av Gunnar och Gay Noon som galopperade i starten men avslutade med ett lika spännande nummer som vanligt. I New York 1965 blev Gösta Nordin världsmästare med Pluvier 3. But it's a Scandinavian night on Long Island. How much is $50,000 in Swedish krona? A quarter of a million. Han vann också svenskt travderby hela 9 gånger och tog 6 kriteriesegrar. Och vid 2371 tillfällen kunde travets elegant glänsa i vinnarcirkeln.